Då ska jag avslutningsvis här prata lite processuella regler gällande utmätningsprocessen. Och med processuella regler så menar vi regler kring hur ärendet hanteras, i det här fallet hos Kronofogdemyndigheten och hos domstolar. Och vi kommer titta på lite vilka avgifter som tas ut och också möjlighet att överklaga beslut och sånt. Men nu blir det väldigt lite, det här kan man också fördjupa sig mer i om man vill egentligen. Men jag tänker inte kräva det i dagsläget. Kronofogdemyndigheten tar ut vissa avgifter, så kallade förrättningskostnader. Och det här framgår 17 kapitlet, första paragrafen, utsökningsbalk. Och de här avgifterna eller förrättningskostnaderna, de täcks i första hand av gäldenären och då genom de pengar som man får genom den exekutiva försäljningen. Eller löneutmätningen om det är det det handlar om. Men pengar från utmätningen, helt enkelt, försäljning och så vidare, ska i första hand då täcka de förrättningskostnader som finns innan man går vidare och betalar ut pengar till borgenären. Och det här framgår av 17 kapitlet, 7 paragrafen, utsökningsbalken. Sen är det faktiskt så här att om avgifterna, alltså förrättningskostnaderna, inte fullt ut täcks av gäldenären, då kan faktiskt sökande, i det här fallet då borgenären, få betala. Så det kan ju vara lite riskabelt att ansöka om utmätning också, för att i slutändan så kan man få stå där med att inte få någonting och dessutom få betala till Kronofogdemyndigheten för de kostnader som Kronofogdemyndigheten har haft i utmätningsärendet. Borde ju vara ganska ovanligt, tänker jag spontant, med tanke på alla regler vi har sett hittills om det här med att, hur man noggrant kollar liksom för att det finns i utmätningsbar egendom och så. Men ja, det finns en sån risk i alla fall. Sen är det då så att Kronofogdemyndighetens beslut i ett utmätningsärende såklart ska gå att överklaga. Och det här handlar ju om, precis som jag pratat innan, så tippar vi det här igen med att vi har en statlig myndighet som fattar beslut som tvingar oss enskilda medborgare till någonting. Då ska vi också ha möjlighet att överklaga detta till domstol. Och då kan man överklaga det här till tingsrätt inom 3 veckor från det att beslutet mottagits av den part som vill göra överklagan. Och det här framgår av 18 kapitlet, första paragrafen. Och vilka parter som kan överklaga? Jag måste bara kolla så att det verkligen är 18 kapitlet. Jag blir osäker eftersom det bara står 17 i övrigt här. Då var jag tillbaka. Jag hade faktiskt skrivit rätt. Det var 18 paragrafen, första. 18 kapitlet, första paragrafen. Här. Men här hade jag skrivit 17 kapitlet. Det var därför jag blev så rörig. Jag tänkte att varför ska det stå i 18 kapitlet, första paragrafen, att man har rätt att överklaga? Och sen i 17, vilka parter som kan överklaga? Det kände inte jag var rimligt. Och det var det uppenbarligen inte. Så går det ibland. Man skriver fel. Så enligt 18 kapitlet, första paragrafen, så kan man alltså överklaga till tingsrätt inom 3 veckor från det att beslutet har mottagits. Och de parter som kan överklaga är enligt 18 kapitlet, andra paragrafen, första stycket, den part som beslutet går emot. Och det är ju då om man beslutar att inte utmäta till exempel. Ja, då kan ju kan ju borgenären i så fall överklaga det. Om man beslutar att utmäta egendom så kan ju gäldenären överklaga det, för att det är det som den part som det då går emot. Och tredje man. Och det har jag varit inne på innan, vem som är tredje man. Det är alltså någon utomstående i det här fallet som ändå blir påverkad på något sätt. Till exempel då gäldenärens make eller maka, om denne anser att utmätt egendom tillhör denne. Så kan det vara. Om min egendom, om det är jag som är gäldenären och sen så utmäter man egendom som man tror tillhör mig, men så visade det sig att den tillhör min fru. Då kan ju min fru överklaga, för då är hon ju en part i det på något sätt. Hon hade inte varit en part om det inte var så att de hade utmätt hennes egendom. Då hade inte hon kunnat överklaga, men nu hade hon kunnat det i så fall. Då är hon tredje man som kan utmäta. Ja, det var alldeles. Vad härligt. Massvis med information om utsökningsrätt.
Och ändå bara lite grann på ytan. Vi skulle kunna jobba supermycket med det här, men det ska vi inte. Det här ingår ju i huvudsak i en översiktskurs. Men vill man läsa mer så finns det massvis med info på typ Kronofogdens hemsida. Utsökningsbalk innehåller jättemycket mer information än så här. Vi har ju tittat här på den del av specialexekutionen som innefattar bara utmätning. Man kan ju titta på väldigt mycket andra sådana här utsökningsärenden än bara just utmätning. Men vi har valt att titta på utmätningar. Okay, jag har valt att titta på utmätningar. Och det är för att jag tycker att det är det mest. Man bör börja i den änden. Så därför gör vi det i denna kursen. Hoppas att ni har lärt er någonting. Hör av er om ni undrar något. Ha det gott!